Idag uppmärksammar vi och firar att vår studenttermin 6, VK16, tar examen. Detta innebär att studenterna får en kandidatexamen i huvudområdet omvårdnad och en yrkesexamen som sjuksköterska. Jag heter Jessica Holmgren och är ansvarig för sjuksköterskeutbildningen i Röda Korsets högskola. Jag kommer att guida er genom dagens program som bland annat kommer innehålla brådsutdelning, sång, musik och såklart mycket glädje. Så varmt välkomna! Först ut att hålla tal är dekan för utbildning Marianne Hoste. Varsågod. Mina damer och herrar, men framförallt kära studenter. Under 3 år har ni varit studenter vid Röda Korsets högskola och ni är den senaste länken i en lång tradition av sjuksköterskeutbildning inom Röda Korset. Den började i slagfältet i Solferino år 1859 då den schweiziske bankiren Henri Dunant bevittnade det kaos och det lidande som rådde efter slaget mellan fransk-sardinska och österrikiska styrkor. En bankir på genomresa iklädd vit linnekostym och tropikhjälm hamnar bland tusentals döda, sårade och döende på ett slagfält i norra Italien. Han påverkas starkt av det han tvingas uppleva. Genom sitt nätverk och en övertygande agitation för den idé som föds där och då får han till stånd en konferens i Genève med representanter från 14 regeringar. Konferensen leder till att den första internationella Röda Korskommittén bildas år 1863, vilket också räknas som året för Röda Korsets tillblivelse. Friherrinnan Emirappe var 31 år när hon på initiativ av Föreningen för frivillig vård av sårade och sjuka i fält skickades till St. Thomas sjukhus i London för att utbilda sig till sjuksköterska. Där mötte hon Florence Nightingale som var ansvarig för sjuksköterskeutbildningen på sjukhuset. Florence Nightingale var en stark samhällsdebattör med stort intresse för ekonomi, statistik, filosofi och kvinnans frigörelse. Emmy och Florence såg vikten och behoven av kunskap och kompetens i vården av sjuka människor. De var pionjärer för sjuksköterskeutbildning. Efter sin utbildning i London arbetade Emmy först som översköterska på kirurgiska avdelningen vid Akademiska sjukhuset i Uppsala, för att senare bli föreståndare för Röda Korsets sjuksköterskeutbildning år 1866. Hennes ambitioner var tydliga. Hon strävade efter en utbildning av hög kvalitet och med stark förankring till Röda Korsets principer, som innebär att förhindra och lindra mänskligt lidande, skydda liv och hälsa samt att värna respekten för människovärdet. Profileringen mot utsatthet, mångfald, humanitet och globala perspektiv har varit och är fortfarande centrala i högskolans utbildningar. Under de 3 åren som ni har studerat på Röda Korsets högskola har ni utvecklat olika former av kunskap. Ni har skaffat er kunskaper om att omvårdnad består av mängd olika dimensioner. Det handlar inte bara om att vårda kroppen, utan omvårdnad omfattar hela den unika människan med en kropp, själ och en ande. Runt människan finns också närstående som har en viktig roll att fylla.
har även syftat till personlig mognad och förmåga att ta initiativ. Ni har blivit tränade att analysera och vara självständiga, att själva söka kunskap. Ni behövs i dagens sjukvård, inte bara för era kunskaper, utan också för er förmåga att ifrågasätta och kritiskt granska. Med Aristoteles kan vi kalla dessa olika dimensioner av kunskap för ethos, pathos och logos. Ethos handlar om viljan att göra det goda och det rätta, ett grundläggande förhållningssätt i mötet med andra människor. Pathos kan beskrivas som en förmåga att vara känslomässigt närvarande i mötet, det som vi ofta kallar för empati. Logos handlar om att rationellt kunna överväga för- och nackdelar med olika handlingsalternativ. Det finns ytterligare en kunskapsform som jag skulle vilja kalla för existentiell kunskap, som är en sammansmältning av ethos, pathos och logos. Den utvecklas genom möten med andra människor och den berör de stora livsfrågorna om hopp och förtvivlan, glädje och sorg, lidande, liv och död. Var modiga, våga tänka utanför boxen, gör skillnad. Varsågoda, eller Caroline och Ida Sundin. Jag förstår att ni är jättestolta och glada, men om vi visar hela dagen så önskar jag att vi applåderar när alla har fått sina Nora Abdulbasti, Kamala Abdulbasti, Sara Ali Hasselmiori, Jessica Alfemir, Johanna Andersson, Sofia Argrit, Natalia Vermina, Paula Alexandra Beltran Rivera, Muffi Ere, Charlotte Ståleroth.
Varsågoda, Lina Milund, Sofia Bäckström Blomqvist, Annika Stenberg Persson, Cecilia Kronsby, Louise Johan, Rut Elisabeth Drapingen, Andrea Edman, Amanda Andreasen, Harry Fahn, Evelyn Rodin, Ida Marie Carola och Janina Lili Linda.
allt möjligt. Och var och en av er har en viktig röst. Som sagt, vi är stolta över er och vad ni har åstadkommit. Och ni har en ljus framtid att se fram emot. Glöm oss inte. Lämna oss nu som de hjältar ni är. Varmt grattis till er, Heroes! Comprenez mon émotion, comprenez mon émotion. Dagen, i den här jättefina dagen.
där alla har samlats vill jag faktiskt göra det här. Baleka Nyakonga. Yolo Bini. Voilà, c'est moi. L'université. Le son n'est pas ensemble. Le son n'est pas ensemble. Dans la zone, c'est moi. Donc voilà. Pambola yo faut continuer bien malamu merci pour les gens là moi tout ce que le mot Nigeria déjà moi belé na littéralement ma gratis que belé kamba pambola a que de visa là voilà ça non mais c'est Julia mais le bibo tout ma communication mwana asisi classe ele sokona biso na communauté congolaise na biso tomona ke non toza mpe na bana oyo lobaka baza kosport biso soni parce que balokaka biso tekenda na liboso te wana sobatangaka te mais atangi asisi université infirmier tobela toke toza kisi nzambe apambola ye epuis abanda vi mosusu asika asisi pasi oyo abanda vi mosusu asika ata mosusu liboso nzambe asokende liboso ma esengo eza namolo eza mingi me nzambe apambola ye na mosala asali na classe na ye ekwakende liboso na kombo na yesu kristo nazobengiri ye